Ursäkta, kom in här. Nej, men jag måste ha... Lägg dig ner på marken. Vad i helvete, vad har du tagit för någonting? Hon har betalat. Okej, det här är någon slags organiserad grej ni håller på med. Nej, men hon har ju... Säg bara som det. Nej, men då skulle jag ju tagit av larmet själv. Du, Larsson, plocka in båda två. Kan jag gå upp nu, eller? Du ligger kvar, säger jag bara. Och du kan lägga dig bredvid här. Kvittot kvar också, det är mer uttänkt än vad jag trodde. Organiserad jävla brottslighet, det är något av det vidrigaste jag vet, vet ni? Larsson fixar det här så går vi och käkar lunchen.